vi har fått vi har hört rykten om att det befinner sig någon odjur i den här skogen. Han har stora fötter. Och vi kom på det här för att en katt försvann och katten hittades död. Och så ser vi tydlig tecken här att någon har varit här och grillat en katt. Tro mig, jag skulle veta om det var en katt som var grillad. Och vi ska jaga den där odjuret. Som ni ser, min målsökande yxa hittade de rätta detaljerna jag behövde veta om odjuret. Det gick ungefär 53 grader och 25 meter ditåt för 4 timmar sedan, 23 minuter och 32 sekunder och går uppåt. Jag ska göra allt för att hitta det. Jag ska hämnas för katten. Nu har vi hittat. Nu har vi hittat odjuret. Hittar väldigt noga. Han står där borta. Vi ser han. Han står där och ser ut som en vanlig människa, men det är inte en vanlig människa. Hittar han nu. Jag trodde jag hörde något. Jag tror han är här någonstans. Jag vet inte vad som händer. Okej, jag tror att jag är beredd att möta odjuret. En mot en, man mot odjur. Jag tror jag tar det här. Hallå, vad fan gör ni? Va? Han är här. Vänta. Hallå. Vänta. Va? Va? Har du sett odjuren någonstans? Det finns ett odjur här. Det är inte säkert. Du borde springa härifrån nu. Hallå, vad fan är det? Vad håller ni på med här i skogen? Nej, men det är min kompis. Han är lite speciell. Det finns ingen odjur. Han skrek massor om ett odjur. Ja, det är hans katt som var utan lite speciell. Jaha. Nej, ja. Den är död. Ja, sådär. Speciell. Det var veterinär så. Hallå, vad håller du på med? Jag måste dra. Det börjar bli mörkt. Odjuret är kvar. Min katt, min puss är kvar här. Jag vet inte vad jag kan göra utan henne. Hallå, jag drar nu. Va? Nej, vänta på mig. Jag kommer.